Samtidigt som våra politiker pratar om att det som hände i Tyskland aldrig får ske igen, pågår den fascistiska upprustningen framför våra ögon. Rasistiska partier sitter i europeiska parlament, från Danskt Folkeparti och Fremskrittspartiet i våra grannländer till Jobbik i Ungern och Front National i Frankrike. När högerextremismen normaliseras i det politiska samtalet förskjuts hela kartan, vilket ger större spelrum åt dess våldsamma hjälptrupper i Svenskarnas parti och Svenska motståndsrörelsen. Yet another building supposed to house refugees has gone up in flames in Sweden. Nazistiska organisationers aktivitet i Sverige är rekord. Maskerade nazister gick till attack och angrep fysiskt barnfamiljer. Neo-Nazi sentiment's been gaining strength. At least 84 people were killed at that youth camp on an island outside Oslo. The artist was murdered 1 year ago by a supporter of Greece's ultra-right-wing Golden Dawn Party. There's reporting 6 people have died and others. Om det inte vore för att Europa återigen brinner, hade jag velat prata med er om träd. Om min barndoms klätteräventyr i Hammarkullen. Om björkarna utanför mitt fönster i Bagarmossen. Nu måste jag istället prata om den växande fascismen. Några månader tidigare blev en antirasistisk demonstration i Kärrtorp attackerad av beväpnade fascister från Svenska motståndsrörelsen. En av dem som försvarade demonstrationen i Kärrtorp, det vill säga drev in fascisterna i skogen, är nu dömd för våldsamt upplopp. Fler kommer sannolikt att åtalas. Anledningen till att vi ville ha en demonstration var för att det hade börjat förekomma väldigt mycket nazistiskt klotter längs egentligen hela linje 17. Och det var i flera omgångar. Det liksom klottrades, det sanerades, det klottrades. Så att vi ville liksom göra en demonstration och säga att det här vill inte vi ha i vår förort. De ville etablera sig här och vi ville verkligen säga att hit får ni inte komma. Så att vi gjorde den här demonstrationen som en protest emot det här klottret och var liksom, att säga ifrån. Vi fick information om demonstrationen kanske 2 veckor innan. Och allt som var då var att någon hade skrivit på internet att men vi måste gå dit. Alltså att nazisterna skrev att de måste gå dit och ha en motdemonstration eller göra någonting. Här var då liksom talarplatsen. Och jag stod ungefär här för jag skulle vara nästa talare som skulle liksom upp och tala när de kom. Och jag fattade först inte att det var någonting på gång eller vad som hände, men en polare till mig, hon och hennes man och deras barn fick liksom plötsligt panik och han packade ner henne i den här barnvagnen ganska aggressivt
Och sen springer de i panik och då börjar jag fatta så här, vad fan, det är någonting som händer. Men det började med att det hivades de här knallskotten in. Och sen så började folk skrika i panik och sen så var det en kille som skrek så här, håll ihop, håll ihop. Då utbryter det i panik liksom. Folk vet inte vad de ska göra. Bland vårt folk också. Folk vet inte vad som händer, vart alla andra är någonstans. Och folk var utspridda på hela torget, så vi försöker samla ihop oss i den yttre delen av demonstrationen för att möta upp nazisterna. De här poliserna som var på plats, de har ju typ panik nu. De springer överallt och ska hämta sina utrustning, sina hjälmar och allting. Så det första jag ser när jag kommer fram till täten liksom, det är att poliserna springer därifrån när nazisterna kommer. Jag bara, fan nu är det kört liksom. Vi var kanske 15 pers som jag visste hade mentaliteten att försvara demonstrationen. Liksom. Sen fanns det ju uppenbarligen mer folk som hade det. Men det visste inte vi då. Liksom. Allt jag visste då var att vi är 15 pers nu som kommer få ta den här första smällen. Liksom. Det var då jag såg deras knivar komma fram. Och då tänkte jag, okej, men hellre dem än någon av oss liksom. Det är klart jag hellre ser en av dem ligga på marken än av mina vänner eller kamrater ligga där liksom. Och då kände jag att jag var tvungen att svara liksom. Vår rädsla för att det nästa gång inte ska stanna vid stygn och blåtiror är befogad. Det vet vi av att 14 personer har mördats av nazister sedan 1999. Αρχίζετε με τον μπροστινό πνιγμό. Που χτυπάτε, φεύγετε, σκανάρετε. Okay. Πλάι και πίσω. Εδώ, η άπρικα ή απευθείας από πάνω. Να αλλάξει, μια να την άλλος. Εδώ προπονούμαστε στις συνθήκες εφτάμινας. Γενικά στην Αθήνα, όπως έχει γίνει τα πράγματα, οι φασίστες έχουν πληθύνει πάρα πολύ. Προσπαθούμε γενικά να ανεβάσουμε το επίπεδο της μάχης της δικιάς μας, ώστε να μπορούμε σιγά σιγά να κατακτήσουμε τον δρόμο και να μην υπάρχει πλέον στους δρόμους της Αθήνας κανένας φασίστας ζωντανός, θα το έλεγα καλύτερα. Ώστε αν αυτό είναι δυνατόν, εμείς πρέπει να είμαστε προετοιμασμένοι κάθε στιγμή, βοηθώντας ο ένας τον άλλον και αναβάζοντας ο καθένας από μόνος στο επίπεδο του, δίνοντας καθημερινά μάχη στους δρόμους και όπου τους πετυχαίνουμε να πάνε τείχο-τείχο καλύτερα για να μην τους πετύχουμε. Λοιπόν, θα κάνουμε τώρα ένας έχει μαχαίρι ή επιτίθεται από κάτω ή από πάνω. Παίζουμε ελεύθερα, μετά με την απόσταση. Αν
άμα είναι πάνω από 2 μέτρα και επιτίθεται από πάνω, δηλαδή είναι από εδώ και επιτίθεται από πάνω, το τσάω και φεύγω. Και άμα είναι πιο κοντά και επιτίθεται από πάνω, πάλι το τσάω και φεύγω. Από κάτω κάνω αυτοπλισμό. Ή το παίρνω το μαχαίρι, άμα είναι από κάτω, πάω, παίρνω το μαχαίρι, από εδώ γυρνάω και τα λοιπά. Ή άμα είναι, πάω, πέφτω και βγάζω κάτω. Από εδώ μετά φέρνω το μαχαίρι και συνεχίζω. Πάμε. Ο ένας. Fascismen är ett ganska komplext fenomen. Man kan inte alltid säga liksom att det finns en universal förklaring till varför fascismen växer, att det alltid är på samma sätt i alla länder. Det kan vi ju se i Norge till exempel, att i Norge växer fascismen trots att Norge har det jättebra och liksom bättre än någonsin egentligen. Men tittar man på Grekland så ser man att där är fascismen ett krisfenomen. Det är väldigt tydligt. I krisens början så hade Gyllene gryning kanske 0,4%, alltså de existerade knappast. Och sen kommer krisen och plötsligt så växer de och får 8%. Och när jag var där så såg jag det med egna ögon, hur det växte fram. Και βεβαίως περιμένουμε τις επενδύσεις τόσα χρόνια. Επένδυση δεν έχουμε δει καμία. Εδώ η περιοχή είναι καθημαγμένη, καταστρέφεται. Το ξέρουν πάρα πολύ καλά οι εργαζόμενοι εδώ της περιοχής και γι' αυτό έχουν πλαισιώσει τα γραφεία μας και την τοπική μας επιτροπή και την τοπική οργάνωση. Ξέρουν ότι η Χρυσή Αυγή είναι... You must never imagine that fascism rises just because some people have been hit by a virus of fascism or something like that. It's not like that. It does not rise from below. Fascism starts from above. And events in Greece have proved exactly that. Plötsligt så tas Grekland över av en teknokrat, en bankchef. Helt liksom icke folkvald men fortsätter att driva igenom sparpaket. Och då var det som att ilskan på något väldigt påtagligt sätt tog en annan väg. Alltså istället då för att riktas uppåt mot makten så började man rikta ilskan neråt. Människor som i början av krisen hade skyllt på EU, på trojkan, på de egna politikerna började plötsligt liksom tala om de papperslösa, att det var deras fel, att vad gjorde de här? Och liksom, den som går och rotar i soporna, att det var liksom den som hade orsakat krisen. Så att man kan verkligen se där att på något sätt så ilskan går liksom från att riktas uppåt till att riktas neråt. Men likheterna i Grekland mellan fascismen då och i Sverige är ju att vi har alltså gatufascism som går runt och knivhugger människor. Händer ju både här och där. Gyllene gryning, tredje största parti i Grekland. SD, tredje största parti i Sverige. Att det finns liksom en gren som går in i parlamentet, en gren som är på gatan och trakasserar människor. I Grekland är ju det lite samma, det är skillnaden. I Sverige har det liksom delat sig lite grann kan man säga. Så vi har en gren som på något sätt försöker verka så här respektabel. Och så har vi en annan gren som kanske kallar sig något annat som är ute på gatorna. Det är ganska spännande för att Sverigedemokraterna har ju gått full cirkel nu. Alltså de har ju nynazistiska välbelagda rötter, föddes ur den rörelsen. Många andra populistpartier i Europa, Fremskrittspartiet och liknande, har inte en så extrem bakgrund. Så att de tillhör de värsta, om man kan säga så, av den här typen av partier. Jag tror att extremhögern är så stark att i och med att den gör sådana framsteg parlamentariskt, till och med ända in i Vita huset idag, så kommer också aktiviteten att sprida sig på gatorna. Vi kommer liksom få se en offensiv i alla delar av det offentliga rummet, i alla delar av det offentliga samtalet.
försvarar oss beskrivs vi i media som lika goda kålsupare som nazisterna. Vi hade hellre velat skriva dikter och spela basket, odla våra trädgårdar. Få älska dem vi vill, se ut som vi gör och tro på det vi tror på. Om det är omöjligt, om vår mänsklighet är under attack när vi står med barnvagnar på ett torg, har vi inget annat val än att slå tillbaka. Det var liksom efter ett tag som vi tillsammans började gå emot dem. Och det var ju tack vare AFA faktiskt som stod, om det var 5-6 killar som stod mellan oss och de här 30-40 nassarna. Och som fick de första liksom allvarliga smällarna. Och det var där också det här knivhugget utdelades. Men det var liksom... Det var tack vare dem som den här demonstrationen inte splittrades faktiskt. Att vi inte sprang åt alla håll. För att den första reaktionen, det var som chock och som panik. Att det hade mycket väl kunnat varit så att de hade lyckats om inte AFA hade stått där. Nu är inte jag någon förespråkare för AFA, det vill jag bara höra. Jag tror inte på våld. Men det var tack vare dem i den här situationen som vi kunde fullfölja demonstrationen. Så då började vi liksom köra tillbaks, attackera tillbaks, gå till motangrepp. Och det var då polisen började ruscha in. Då jag försökte lokalisera den här personen, jag hade bara sett en person men som hade kniven. Så jag försökte, det var ju kaos liksom. Jag försökte se om jag kunde hitta han, för jag ville ta just den personen liksom. Så jag drog min kniv, gick fram där in i gröten liksom. Jag tappade bort han. Sen jag ser en annan person med kniv också bara skymta förbi i allt kaos liksom. Och då tänker jag så här, okej, men jag har ingen kontroll på liksom, den här personen kanske hugger någon. Det är bättre att jag tar någon innan de tar någon av oss. Liksom. Vi måste pressa dem tillbaks. Om de hugger någon av oss, ja, men då kommer vi tappa mark. Då kommer vi pressa tillbaks. Och så fort vi tappar mark, kommer få panik och springa därifrån. Då kommer vi vara enkla mål för dem att bara hugga ner eller slå ner. Liksom. Och efter oss kommer den här demonstrationen. Liksom. Så ja, men då tog jag första bästa huggan. Liksom. Var som helst? Ja. Jag kände att det fanns inga alternativ. Liksom. Come out. Är det 17-15 en sexa? Ja, men jag var ju tonåring i början på 90-talet när det var en nassevåg liksom. Jag kommer från en familj som delvis kom i en båt hit liksom. Jag har alltid fått höra och lära mig att vi inte har något land.
Ja, liksom att de som tycker något annat är inga bra människor. Liksom. Och att man behöver utmana de åsikterna när de bubblar upp liksom. Det var ju inte så mycket val när vi var små, eller när vi var kids, som vi ville pyssla med de här frågorna eller inte. För de var ju på gatan och i våra bostadsområden och liksom misshandlade folk, misshandlade kompisar, gav sig på folk. Vi var ju tvungna att göra saker. Från Östermalmstorg. Östermalmstorg. Men då lär de ju gå förbi Humlegården, Stureplan, alltså typ den vägen bort mot så här, Dramaten, Berzelii Park, Kungsan och sen är det de vill, över liksom. bron. Ja. Okej. Men de verkar ju satsa på det där i alla fall. Ja. För de har gjort en ny hemsida åt det, de har gjort filmer och du vet allting, att alla ska komma dit och de håller på att dra fullt. Vad har de för paroll? Vad kallar de hela grejen? Stoppa främlingsinvasionen. Precis. Är det deras rubrik? Grejen, ja. Grejen, vad blev det med? Det blev 350 i Borlänge. Men det är ju lättare att samla i Stockholm, kan jag tro. Men det är ju inte samma mobilisering. Jag tror att eftersom det gick så bra i Borlänge så tror jag att många vågar sig hit istället. Om de inte vågade sig till Borlänge. 150 tror jag inte, alltså. Det är för lite. Men 300 alltså. Man vill ju behålla Möllevångstorget som det var, som det alltid har varit. Alltså en öppen, inkluderande stadsdel. Och då är det viktigt att det spelar ingen roll vem man är. Man behöver inte vara en professionell aktivist eller liksom, du vet, man måste inte kunna all marxism för att kunna gå ut och säga att jag vill inte ha några jävla fascister liksom, eller homofober i min stad. När dessa rörelser eller dessa förorter eller dessa samhällen liksom blir attackerade av fascister och rasister så kan det finnas tillfällen där man måste stå fysiskt i vägen och säga stopp, ni får inte gå vidare här, ni får inte lov att gå igenom salen och sprida hatpropaganda liksom, för det är det ni gör liksom. Och då kommer den moraliska frågan ifall det är rätt att fysiskt stå framför en annan person och säga att du får inte lov att gå förbi eller du får inte lov att gå här. Och vi i rörelsen anser ju då att historia ger oss rätt liksom. Att komma och säga stoppa framför någon annan och säga du får inte lov att gå förbi här, vi kommer stoppa din marsch. Have to build, let's say, 3 pillars of anti-fascist action. But you must build all 3. If you do only 2 of them, you are likely to fail. You must do all 3 things. 3 pillars of anti-fascist action. The first thing is to deconstruct the slogans of the fascists. Because the fascists actually they don't have an ideology, but they have slogans. They take ideas from left and right. For example, that the problems are posed by the immigrants and not by the bankers. Something like that. We must deconstruct that the life of the common people here would be better if we throw the immigrants away. The life of the common people here would be better if we throw the immigrants away. Deconstruct the slogans of the fascists. Walking on sunshine. We use anti-fascism because we believe we take literally the meaning of word freedom. Fascism is a denial of freedom, and we believe freedom
And that's why we are in the exact opposite of fascism. What I say to them that because National Socialism has as a crucial pillar of his own ideology violence, and the myth of the strong man that has the streets and is capable of cleaning the streets, if you prove to those people that National Socialism power, it's only a myth, you dispel, you cut the National Socialist Organization to two parts. Direct action means also thinking for your own. Thinking for what is best for your movement, that you have power. You can take, you understand that you have power. It's a plea for organization to the roots. That's why I appreciate direct action, because with direct action you can create root organizations without any strict bureaucracy. If I could use a slogan, is that participate now, don't wait for the elections. So we are in the area of Exarchia, which is a very important area for the political movements, the anti-fascist movement, feminist movements, and it's a safe zone, let's say, for people who have are being attacked, like the immigrants, since there is a lot of solidarity here and they feel safe in this area. In 2013, there were a lot of incidents which actually showed that there was a serious climax of the activity of Golden Dawn, as they felt very strong and they could actually act without any stop anymore. This led to the well-known incident of the murder of Pavlos Fyssas on 18th September of 2013, who was actually murdered from a battalion of Golden Dawn. Κυρίες και κύριοι, χαίρετε μνήμες από μαύρες περιόδους της ιστορίας, όταν τάγματα εφόδους σκορπούσαν θάνατο και πανικό ξυπνά στην ελληνική κοινωνία η στιγερή δολοφονία με πολιτικά κίνητρα του 34χρονου μουσικού Παύλου Φύσα, γνωστού για την αντιφασιστική του δράση τα μεσάνυχτα στην Αμφιάλη. Δράστης, ένας 45χρονος, ο οποίος ομολόγησε την αποτρόπαια πράξη του και παραδέχθηκε ότι ανήκει στον χώρο της Χρυσής Αυγής. The brutal murder of Pavlos Fyssas triggered an unprecedented police investigation into the illicit activities of Golden Dawn. Dozens of members of the ultra-right-wing party were arrested, including its leaders and most of its parliamentary deputies. Their trial is planned to start later this year. Mordet först på Alexis och senare på Pavlos Fyssas sände så tydliga signaler till omgivningen här i Grekland att någonting stämmer ju inte, utan att antifascismen blir så tydligt varför det behövs. Och därmed så får man också då här i landet mycket mer förståelse för varför radikaliseringen sker. Och varför de här metoderna liksom då till slut är det som sätter stopp för det brutala nazistiska våldet. Och Sverige kommer inte behöva ha den här förståelsen på detta brutala sättet innan man då vaknar upp och förstår att antifascismen är inget radikalt egentligen, utan det är inget konstigt, utan det bör normaliseras. It's no wonder why we see the percentage of voters for Golden Dawn inside the police forces. In electoral centers where you could see the results where the police actually voted, you could see 50% in favor of
Golden Dawn, which is a great percentage. Att samhället inte kommer att skydda oss om vi slår tillbaka när våra liv är hotade, att vi är utelämnade till oss själva. Att delar av poliskåren med belagda sympatier för extremhögern inte är på vår sida vet vi redan. On Saturday, December 2008, there was a company of young boys aged 16 that were having their beer in Exarchia in a very famous street called Mesologiou Street. During that days, the cops didn't really come to Exarchia, but there was a police car that passed by very close to the street. The young guys went up and threw at them, I think, some bottles of water to the police car, plastic bottles of water. The cops went 100 meters above, they left their car, and then they returned to the way of the incident and shot a couple of times in the air, and afterwards, when the people didn't leave, they shot to Alexis Grigoropoulos and killed them. When we talk about a murder, when we talk about shooting of a 16-year-old boy from a cop, from a 40-year-old cop, this is murder, a state murder. Many people, including me, didn't expect at the beginning that there was so much hatred against Greek police, justified hatred, and especially the militants were caught by surprise when realizing that they were not the only ones who thought that there is a huge amount of social inequality and injustice in the present world. Φτιάξε ένα φωνή, ρε. Παίρνουμε ένα κομμένο υφάσμα, οτιδήποτε, για να το χρησιμοποιήσουμε σαν στουπί, το λεγόμενο. Έχουμε βάλει κατάλληλη δόση. Είναι ένα πολύ απλό και χρήσιμο όπλο εναντίον των εξουσιαστών. I don't think that all police officers are fascist. I really don't think, but there is 1 to 3, 1 to 2 are fascists. You attack the police, not because the police officers are bad persons, as individual psychics, or they are sadists. Yes, there might be sadists, and many of them are sadists. But you do not attack to them for this reason. You attack to them because they are the legal representatives of an oppressive state. They are the legal representatives of an heteronomous society. And they are the realization that you are not free. Πάρτε παιδιά εδώ! Πάρτε σιγά σιγά να έρχεται Πέτρος, παιδιά πάρτε! Πάμε ρε! Πάτε μαζί μου, έλα μαζί μου!
Jag har ju alltid varit väldigt noga med att ta avstånd från den militanta extremvänstern. Det är ju en återvändsgränd som seriös journalist, expert på de här områdena, att inte göra det. Du måste tydligt markera mot alla typer av våldsbejakande rörelser. Sen kan jag på ett rent personligt strategiskt plan tycka att det är väldigt dumt av dem att gå direkt på våld. Därför att det är ju den sista liksom motstrategin mot den militanta extremhögern. Ja, såklart. Vi är på den här stadsdelen här som är skitsoft, deras mellanvagnstorget, Exarchia kallas den. Exarchia. Det ligger väldigt centralt. Jag kan skicka namnet på tunnelbanestationen. Och det är här alla hänger liksom. Antifascistiskt arbete och den antifascistiska rörelsen, den är förstås problematisk. Problematisk som den människa, som den tjej eller kille som måste uppleva det arbetet och gå in i det liksom. För det är hårt, det är slitande och den kan vara väldigt radikal, alltså radikal på ett sätt som att inte radikal är dåligt, men som att det kan bli aggressiv eller liksom fysisk liksom. Och det är problematiskt för vi människor liksom, eller speciellt vi i rörelsen som jag uppfattar som och som jag själv känner det liksom, att vi vill kunna hålla på med liksom så här trevliga saker liksom, konst eller musik eller liksom skriva texter liksom. Det är sånt en människa vill göra liksom, för att utlopp sin kreativitet. Folk tycker inte det är så jävla spännande egentligen att åka ut i Salem liksom, när det är 10 minusgrader och stå där och försöka hålla armkrok för att stoppa en nazistisk marsch. Ja, det var som det året när vi kom in här och snuten spröt av överallt och att vi inte fick ta oss till vår demonstration. Och ja, de stod ju hela där med fullt munderade med batonger och grejer, försökte få oss folk att gå tillbaka in i tågen, så det blev ju att de började slå på folk där borta. Sen så blir det att folk står kvar, folk försöker trycka fram för folk vill ta sig upp till demonstrationen. Det året var första gången mina illusioner om hur det här samhället fungerar rasade liksom. För att då såg jag också att vi var där för att så här, stoppa nazisterna. Ingen gillar nazister liksom. Och då när vi samlas i den där tunneln ser polisen gå med liksom dragna batonger och liksom i någon slags så här, chocktaktik försöka trycka ut folk från den där tunneln. Det var en ganska skev upplevelse för mig. För att så här, jag har ju vuxit upp med så här, tron om att polisen är jättebra. Alltså, som typ de flesta barn är så här, ja men polisen är din trygghet och allt sånt där. Och när man ser ett sånt så här, alltså ett sånt våld komma från några som man tycker ska vara någon slags trygghet, då det händer någonting. Då är det så här, då börjar man tänka efter, bara, det här är inte riktigt. Nej, de är inte där för att skydda oss. Nej, det man har lärt sig, det är inte riktigt. Vad gjorde de? Nej, de slog. De slog urskillningslöst och sket i om folk blev skadade, utan de bara gick på. Och ja, men försökte rensa upp oavsett vilka som föll i backen och hur de nu gjorde det och vem som kom emellan. Att de gjorde liksom ingen urskiljning heller. Och jag stod ganska... Det var inte första ledet, men jag stod liksom i det första, ganska långt fram. Bland de som hade hjälmar längst fram. Och jag kommer ihåg att det var några led framför mig som, när de fick jättemycket slag av polisen,
så backade de undan. Alltså några föll väl ner, några backade bakåt. De som var längst fram flyttade bakåt, sen så helt plötsligt så var jag längst fram. Och så kom jag ihåg att jag ser som i slow motion, som i en film, att en polis höjer sin batong mot mig. Och sen slår han den, så ser jag så här, shit, det kommer göra ont alltså. Och sen så bara hör jag så här, dong, alltså för att det studsar, för att jag har hjälm på mig. Alltså det visar ju det resultatet på att så här, det antalet minskade ju varje år. Att så här, först var de som flest så kanske de var 2000 och sen var de bara ett par hundra i slutet. Och så här, det visade bara på att det är jobbigt att vara nazist och det ska vara jobbigt att vara nazist. Och nassarna, de växer inte om det är jobbigt för dem. Och det tror jag är någonting så här, man kan dra. Man kan se ett så här direkt resultat så här. Idag, den finns inte. Varför? Det var ju inte för att så här, men de tröttnade bara. De tröttnade för att de hela tiden blev motsagda. Hela tiden så fick de så här stå och vänta på centralen. Alltså allting var skitjobbigt för dem. Och rent politiskt så vann de ingenting på det. Och så här kom vi fick upp dem hit till polisens och vårt eget förtret, för här finns det obegränsat med sten. Så nu började ju stenarna vina åt båda hållen. Och det var också här som polisen fick liksom stopp igen. Och det har ju med den här staketet här borta. Här kunde de liksom avgränsa ganska bra. Så en av de här riktigt starka minnena är ju att se den här gruppen med innan väldigt läskiga nazister stå här och vara extremt rädda. Med blod som rinner från näsa och öron. Och hur skraja de var. Liksom. De har en helt mordisk klunga efter sig. Och många av dem är från landet, de är inte ens härifrån. De hittar inte den här skogen, vilket alla vi som bor här gör. Och det var också här som det var en polis, för de hade slutat slå på nazisterna och skulle mer skydda dem. Men då var det en polis som fick en sten på ryggen som vände sig om och började liksom hamra på Nasse. Och jag kommer ihåg det här glädjeropet från alla, hur vi liksom, nu äntligen ger de sig på rätt personer. Nu ger de sig på angriparna, de som... Ja, det var också sån här märklig... Att man blir glad av att någon blir nedslagen, det är jävligt konstigt egentligen. Polisen hade ringt till dem och sagt det också. Vi vet att, men vi tror att nazisterna kommer komma till er demonstration. Eller det sa han till mig samma dag. Typ på morgonen kanske vid 9-10. Eller ännu tidigare kanske. Då ringer han till mig och säger, ja men polisen har sagt att de kommer komma dit. Och det var då var det lite sent att börja dra i folk och... Ja. Så att vänta, de här som alltså organiserar den här demonstrationen, de får ett samtal från polisen där de säger så här, vi tror att nazister kommer att attackera. Varför säger polisen det till dem? Varför gör de ingenting själva? Ja, det är en bra fråga. Som polisen själva har sagt, har de sagt att kommunikationen har inte gått fram liksom, mellan deras olika, vad det nu är liksom. Men på plats fanns det ju bara 6 poliser. Och det räckte ju inte någonstans liksom. Men ja, de visste innan, säkert kanske åtminstone 3-4 timmar innan visste de om det. För då visste jag om att de visste det. Ja, när det gäller Kärrtorp så hade vi återigen där en tillståndsgiven demonstration på torget. Och vi hade ju en polisstyrka uttagen. Den visas ju med facit i hand vara tyvärr för snålt tilltagen. Och till saken hör att vi fick in information
om att något skulle kunna hända. Men det blev på något sätt något miss i kommunikationerna, så den informationen kom inte fram till ansvarig chef som hade kunnat vidta åtgärder. Ja, det kom in information, men av olika olyckliga skäl då föll den mellan stolarna, så att informationen kom inte ut på det sätt den skulle ha gjorts. Och jag menar, det här knivhugget, det måste jag tyvärr säga, trots att det inte var en polis som högg i kniven, men hade man gjort ett bättre polisarbete så hade det där aldrig skett. Fanns stor risk att fler människor hade dött här, eller dött, det var ingen som dog, men att de kunde ha blivit dödade här på grund av det dåliga polisarbetet. Det är klart att det är katastrof om polisen inte klarar av att skydda motdemonstranterna. Och det är ett faktum att svensk polis alltid underskattar extremhögern. De blir alltid tagna på sängen. De blir alltid förvånade när de gör en så kallad rusning, när nynazisterna gör utfall mot fredliga motdemonstranter. Och det är ju obegripligt, trots att polisen själva har internutbildningar i politisk extremism, hur man alltid missuppfattar deras strategi. Så att jag har ganska lågt förtroende för den svenska polisen. Second pillar is that we don't allow terrorists because they don't gather strength by their actions. They gather strength by terrorizing people. This we should not allow. We should form a mass movement, an anti-fascist mass movement that does not allow them to do this, that counters them in the street. Du gjorde ingenting där då? Nej, det gjorde de inte. De var ju upptagna. Vad skulle de göra? De skulle inte kunna gå på och försöka gripa en person med 6 poliser på plats. Då skulle 2 poliser försvinna. Då skulle de vara 4 poliser kvar bara. Allt de gjorde var att pepparspraya så mycket de kunde och försökte hålla oss från nazisterna. Liksom. Ja. Men du ångrar inte själva grejen? Nej, det gör jag inte. Jag tycker att jag gjorde rätt. Alltså. Jag skulle göra det igen om det var samma sak hände igen. Liksom. Men det betyder inte att jag tycker att våld är liksom det bästa som finns. Liksom. I vissa situationer så måste man ju ta till det. Liksom. Det fanns ingen utväg där. Det fanns inget annat. Ja, vi hade kunnat springa därifrån liksom, och då hade de som sprang långsammast fått ta smällen. Liksom. Well, probably violence is not a very good instrument, but sometimes it's a useful instrument. Attacking fascists should and could provide the means to have, I will use a Nazi term, a depopulated space of fascists. We need a depopulated public space of fascism. I'm in favor of direct democracy. Direct democracy in the economy, direct democracy in the politics. I think that the present societies are class societies. They are not equal, egalitarian societies. I'm not in favor of the state and I'm not in favor of the capitalist. In the economy, I'm in favor of the working councils.
Therefore I am an anti-fascist. Jo, men det är klart att man måste organisera sig. Jag tror organisering, det är ju nyckeln till allt liksom. Det är ju att göra det själv liksom. Inte förlita sig på att politiker eller parti ska ta tag i ett problem liksom. Tycker jag att det är mycket fascister i en stadsdel, ja men då gör man någonting åt det liksom. Då väntar man inte med att någon annan ska göra någonting. Då får man ta tag i det själv liksom. Organisering, det är allt liksom. Vår uppgift är att skapa utrymme för andra grupper och organisationer att verka, att så här, skapa ett bättre samhälle, alltså bedriva en klasskamp. Alla taktiker vi använder, som är att vi konfronterar nazisterna även fysiskt, är ju att det blir sjukt jobbigt att vara nazist. Och det funkar. Det ger effekt, för de fattar det. Jag förstår inte riktigt hur man tänker där långsiktigt. Det verkar bara vara en otroligt kortsiktig strategi. Alltså vi ska ge dem stryk idag. Så tyvärr har jag ganska stor misstro till och liksom oförståelse för den här rörelsen. Sen är det ju ganska speciellt med den militanta antifascismen i Sverige. Den är ju nästan enbart en reaktion på den militanta extremhögern. Sen så finns det ju många som menar på att man ska bemöta dem med argument, man ska absolut inte liksom bemöta dem med våld och så vidare. Man ska inte försvara sig i demonstrationer och så. Men vad gör man då när de sprider sig? Vad gör man då när de marscherar? Vad gör man när de hyllar kristallnatten? Vad gör man när de går och knivhugger människor och polisen inte gör någonting? Vad gör man? Måste ju alla människor kunna svara på då. Jag tycker att antifascismen i Sverige är kört fast. Alltså jag tycker att vi borde hitta nya vägar. Jag tycker att någonstans där runt mellan 2005 och 2010 körde vi in oss på ett spår liksom. Vi såg att våld var effektivt och då fastnade vi i den liksom mallen liksom. Och sen när vi lyckades ändå få bort mycket nazister från gatan liksom, då var vi fast i det utan att liksom, när de sökte sig till nya arenor, nya sätt att jobba, då var vi fast i det. Våra sätt att bemöta allting med våld, det funkar ju inte. Det har ju också sin plats liksom, men det kan ju inte funka på allting liksom. Man måste ju tänka omstrukturera allting, men det gjorde inte vi då. Så nu känns det som vi har hamnat efter liksom. Det är de som styr och vi försöker komma ikapp liksom. Men antifascism, jag tycker inte att det är synonymt med våld ens en gång liksom. Vi gör så jävla mycket andra grejer som inte har med våld att göra. Det är ju det här våldet som syns liksom. Alltså antifascism är ju såklart viktigt liksom, men det är ju så mycket annat också som är viktigt liksom. Att bara pyssla med antifascism liksom, det leder ju ingenstans liksom, förstår du? Utan man måste ändå vara verksam på andra håll också liksom. Alltså, antifascism är en nödvändig del av klasskamp och klassorganisering. Därför att en klasspolitik som bara handlar om folk från en viss nation, det är ju fascism liksom. Så det är självklart att det är en jätteviktig del och att det också handlar om att, ja men som det här, till ganska stor del att bryta våran isolering om vi vistas i en väldigt svensk eller vit kontext liksom. Och att faktiskt bygga någonting tillsammans liksom.
oss ju på att det här kommer att kunna bli en ganska lång dag. Se till att hålla koll på varandra under dagen. Ta hand om varandra, ta initiativ, se till att ha det bra, håll er aktiva, vi håller oss i rörelse. Jag vet inte vad jag ska säga, jag var mest still. Jag tror att de kanske var 700 eller något sånt. Grejen är att det är så här folk som är nazister. De så här statar öppet att de är nazister. Som går i uniform. Som får gå ostört genom den här stan därför att vi har en... Nej, jag vet inte vad jag ska säga. Jävligt många av dem som rör sig i den stad jag älskar liksom inte skulle få göra det i deras samhälle i alla fall. Liksom. Jag vet inte. Det är jättesvårt att prata om det just nu. I Malmö har vi som tur inte ett större problem med nazistisk närvaro. Mer än liksom lite propagandaklistermärken som dyker upp lite då och då. Men det här natten 8 mars 2014 kom det väl till sin största peak så att säga. Liksom. Den 8 mars i år, på internationella kvinnodagen, blev mina vänner i Malmö knivhuggna på öppen gata av nazister från Svenskarnas parti. Flera fick allvarliga skador. En hamnade i respirator och kämpar för att återerövra sin vardag. Förlåt, jag ska bara ringa ett samtal. Det är ett gäng idioter som har gjort en sån manifestation mot tiggeriet. Mot organiserat tiggeri här. Inte på Möllan utan en bit. Hej Elin. Jag vill bara kolla ifall ni har koll på att det hålls typ en manifestation nu mot organiserat tiggeri utanför kommunhuset. Jag hade ingen aning. Nej, jag trodde att ni visste det. Vi har inte där till exempel nu. Så ifall... Ja. Eller annars kan ni bara chilla också, men jag tror inte det behövs någon, men ni kan ju ringa honom i alla fall. Ja, så ni kan ringa honom i alla fall. Stadshuset, förlåt, ja, Stadshuset menar jag, såklart. Kan du? Nej? Ja, eller att det är typ nu. Så ring och fråga ifall det behövs någon hjälp. Kan du? Jag ser. Fett. Kram. Det här är då Kristianstad-rondellen där man har haft den här kända Kämpa Malmö-målningen på den här vita väggen. Man kan se llite spår och en Pride-flagga där i bakgrunden fortfarande. Moiska paviljongen ligger här inne i Folkets park. Överfallet var i korsningen här nere. Och då gick jag från Kristianstadgatan efteråt ner för cykelbanan, ner mot Frisgatan där lägenheten, i den lägenheten jag bodde i då. Och gick då ungefär 500-600 meter efter överfallet då. Ner mot lägenheten. Där jag sen la mig i badrummet, ringde på hjälp, ringde SOS. Och ambulansen plockade upp mig sen efteråt. 40 minuter efter överfallet.
Vi blev överfallna, vi blev nästan mördade på våra egna gator. Men folk överlevde. Och det som var så fett var att inte bara det att man reste sig upp och överlevde och gick vidare, utan den här kampen fortsatte i Malmö. Liksom. Kämpa Malmö var ju inte bara en paroll, Kämpa Malmö blev också liksom en ställningstagande om att antifascism och självförsvar. Det finns ju alltid ett behov av vissa myndigheter och vissa politiker att säga att det här är terrorism eller att det här är liksom extremism av att stoppa en nazistisk ideologi, men det är det inte. Ifall inte vi gör det, vem gör det då? Om vi inte gör det nu, när ska vi göra det? Och det är väl det som krävs också, liksom, det här med stadsdelskampen och organiseringen. Liksom, att man arbetar liksom, lokalt, regionalt, liksom, där du bor eller där liksom, du agerar och arbetar kring för att skapa förtroende. Liksom. Vi kan inte komma ut och ha demonstrationer och säga att hela Sverige borde ha det så här. Men när vi kommer ut och arbetar mot gentrifiering i Möllevångstorget eller arbetar liksom, antifascistiskt i Malmö, så bygger det liksom ett helt annat förtroende och liksom en styrka av att vi får med oss staden och stadsdelen liksom på ett helt annat sätt. Så det hoppas jag att många fler i Sverige fortsätter göra. Vi märker det här i Aten liksom, att det här är verkligen stadsdel till stadsdel. Någon har ett universitet, någon har en fackförening. Alltså bra, då tar vi det därifrån och så när det behövs så samarbetar vi. Om vi inte gör det så alla andra 6 dagar i veckan liksom, kommer vi då arbeta liksom, lokalt. Och jag hoppas verkligen folk fortsätter jobba så. Of course, the third level, the third pillar is that you don't allow fascists to have presence in the institutions and the organizations of the civil society. You don't allow them to come into the trade unions, into the cultural clubs, into the musical milieu, into the football matches. Also, that's very, very important. Because if you allow them to appear there, you legitimize them. You don't discuss with them. You say you are an enemy and I don't accept your existence. You are an enemy, I don't accept your existence. Bara i salen som folk har organiserat sig emot dem, lyckats så här, genom uttröttning och utnötning lyckats få iväg dem. Det finns ju en massa andra exempel också. Man tänker, när de har försökt etablera närvaro på flera olika skolor har de ju blivit ivägkörda liksom. Och samma sak, jag tänker att det fortfarande är så som i flera områden i södra Stockholm där de försöker etablera någon sorts gatunärvaro på något sätt. Det är folk är jättesnabba att få bort deras propaganda och göra någonting åt det. Ja, men som i Kärrtorp till exempel också, där det ju handlade om att de ville så här, etablera någon sorts gatunärvaro på något sätt. De har ju blivit så här, de blir ju tillbaka pushade liksom, och det beror ju på att folk inte tar det. Det beror inte på att folk så här, tiger, tycker man ska vända ryggen åt, utan det beror ju på att man reagerar liksom. Jag tänker det är ungefär som om du sitter på bussen och någon börjar säga så här rassiga grejer. För mig är det helt självklart att säga så här, jag tycker inte det här du säger är okej liksom. Jag tänker att det är så här, det är det minsta vi kan göra i alla fall. Framåt! Ja, men när nazister hör av sig och säger att, eller före detta nazister hör av sig och säger att de har hoppat av, att de inte organiserar längre för att de av olika anledningar inte vill vara det, någon blir en bidragande orsak till det. Så då låter vi dem vara i fred. Vi har ingenting emot dem. Vissa personer är ju så också att de, i och med att de blir så ifrågasatta, att de inte kan leva på den här coola rollen som nazist, när det inte är coolt att vara nazist längre, när det är så jävla jobbigt. Då kanske de, om de inte är så ideologiskt övertygade, så kanske de dessutom börjar ifrågasätta sina egna tankar och värderingar. För de kanske inte är så starka. För de nazistiska grupperna, de är ju
De är ideologiskt överdrivna. Men individerna där i är ju inte alltid ideologiskt övertygade. Och då när det blir jobbigt, då krackelerar det lite. Så att det är väldigt många som det blir så för. Men även de personerna som faktiskt är fortfarande rasister eller liknande, men som inte är organiserade, men som hoppar av. Fine, då får de väl vara rasister. Det är inte våran roll att gå in i individer eller personers åsikter och tankar. Utan vad vi vill göra, det är att slå en kil i deras organisering. För det är det som är vår uppgift. Så om man tittar på Sverige kan man ju säga att var tog gatufascismen vägen? Nu har den ju kommit upp igen, men tittar vi på 90-talet så fanns det en situation där fascismen var överallt. Människor vågade inte gå ut därför att det var gäng av skinheads som misshandlade folk. Och över hela Sverige skulle jag säga att det här hände. Vi hade ju de här morden, vi hade Lasermannen, vi hade i Skåne flera dåd. Hur försvann det här? Försvann det av sig självt? Nej, det var ju för att, och främst ungdomar faktiskt, var ute på gatorna och kämpade tillbaka fascismen. Och det är någonting som på något sätt inte har erkänts i samhället. Eller det är någonting som man inte riktigt har förstått. Så här, vad tog den vägen? Sen rent generellt så handlar det också om att agera i tid. När de här partierna och personerna väl kommer fram, då är det jättesvårt att få bort dem. Så om man på något sätt försöker vänta och hoppas på att de ska börja gå i en demokratisk väg av sig själva, det kan man glömma, så är det inte. Utan de får fäste och sen så bara växer de. Så jag tror absolut att det finns ett stort motstånd och en stor folkligt ska man säga, missnöje eller avsmak för den här typen av rörelser. Men sen handlar det ju om tror man på framtiden? Men tänk om vi på allvar trodde att det var möjligt att införa riktig demokrati. Och då pratar jag inte om bara gå och rösta ibland, utan att vi faktiskt tillsammans bestämde över vår ekonomi, över vår framtid, över det som ska byggas, över vilka bostäder vi kunde få, hur vi skulle organisera samhället, våra områden, vad som skulle ske där man bor. Om man på allvar trodde att det var möjligt. Vi tar en liten promenad från Möllan till rättscentrumet. Där vi är i 4 målsäganden som ska ha en veckas rättegång mot 2 nazister. Som 8 mars 2014 försökte mörda 4 personer. 5 personer till och med. Och vi har haft en sorglig amatörsmässig förundersökningsledning inför rättegången. Som har skötts, den har inte alls prioriterats. Bland annat släppt vederbörande gärningsman och gett han möjlighet att fly landet. Men nu efter 2,5 år ska vi förhoppningsvis få lite rättvisa papper också. Egentligen så betyder ju inte detta någonting, det påverkar ju inte rörelsen på det sättet. Utan vi måste ju fortsätta kämpa på gatan som vanligt. Oavsett vad det står i papper så kommer ju verkligheten kommer se ut på samma sätt för oss. Ja, definitivt. Det finns ingen plats för att backa här Det är bara fortsätta kämpa och komplettera varandra. I kampen för rättvisa och frihet. Det kommer vi aldrig stoppa. Och det är väl lite det som visar idag också, att vi är många som vägrar backa utan vi kommer ta mark, vi kommer fortsätta ta mark. Precis som hela arbetarklassen runt om i landet som ska alltid göra som vi gör.
Eller kanalen, jag vet inte. Kör vi här. Johan. De hade inte något slut. De hade inte det. Det finns ju vid den hem också. Det är lugnt. Tack så mycket. Det är lugnt. Vad sa du? Vit skruff eller? Eller generalen och sånt där liksom. Ja, okej. Jaha, det hade gått. Ja. Put it there, boy, and we'll show these fascists what a couple of hillbillies can do. Well, I'm gonna tell you, fascists, you may be surprised. People in this world are getting organized. You're bound to lose, you fascists bound to lose. All you fascists bound to lose. I said, all you fascists bound to lose. Yes, sir. All you fascists bound to lose. You're bound to lose, you fascists bound to lose. There's people of every nation marching side by side, marching across the fields where 1 million fascists died. You're bound to lose.